Hej och hjärtligt välkommen till certifierad samtalsterapeut med e-hälsa. Det ska bli så spännande att få följa dig nu under ett år. Och för en del av er kanske det är lite nytt det här med att studera. Så låt det få ta lite tid innan man kommer in i allting. Det får mogna inom en. Så hur går det här nu till? Jo, en gång i månaden så får du nya filmer med månadens tema. Där är övningar och där är teorier, fallbeskrivningar och allting du behöver för att utvecklas som en bra samtalsterapeut. För mig är inte det här någonting nytt. Jag har hållit på med det här i 20 år och utbildat samtalsterapeuter. Men det nya, det är ju det här med e-hälsa. Och det är det som ska bli så spännande. Så nu ska vi utnyttja den här tekniken och vi ska göra det tillsammans. Du får alltså filmer en gång i månaden som du tittar på. Du får också en e-bok med övningar och texter som kan inspirera dig lite extra. Därefter så ska du ha ett Skype-möte med två av dina kollegor. Och hur det går till kommer jag berätta mer om. Men just nu så vill jag bara att du ska känna dig trygg och att du ska tycka att det här ska bli spännande och att vi ska ha kul tillsammans. Det är det viktigaste. Och att du kommer att utvecklas så kanske hittar du något nytt hos dig själv och förbättrar dina relationer. Så vi ses snart igen. Ha det bra. Hej då!